på er allesammans. Nu tänkte jag faktiskt ta och visa er hur det ser ut inuti mitt badrumsskåp. Jag har en hel del grejer, så bli inte chockad över hur mycket saker jag faktiskt har. Vi börjar med hyllan där jag har alla mina ansiktsprodukter. Vi börjar med mina tre favoriter från Babylips. Jag älskar färgerna och de är underverk för torra läppar. De är perfekt nu när hösten och vintern kommer. Min personliga favorit är den som är lite beige nudfärgad. Det här är faktiskt ett hjälpmedel när du ska tvätta ansiktet. Dock har jag aldrig använt den för jag vet inte hur den funkar. Har du röda ärr, då är den här perfekt. Den bleker bort ärren som du kan ha fått under operation eller någonting annat. En liten blandning av olika ansiktsmasker. Dock använder inte jag de här speciellt ofta, men det händer då och då. Här har vi ytterligare en ansiktsmask som du själv blandar med vatten. Just nu är det bara pulver och den är 100% naturlig. Den är jättebra och den stelnar till en slags lera i ansiktet. Här har vi en sån här känd ansiktsmask som ska dra bort pormaskar. Ni har sett den i bloggen tidigare när jag har recenserat den. Lip plumper. Här har vi några av mina 10-tal skin rollers. Som ni vet är de bra mot ärr och får fastare hy. Den här krämen är mot akne och rynkor. Dock finns den inte att köpa på marknaden. Fråga mig inte hur jag fick tag på den. Jag har ingen aning vad det här är för kräm. Jag hittade en goodiebag. Jag har inte använt den än. Dessa ansiktsprodukter använde jag tidigare innan jag bytte till mina nuvarande. Vilket är... De här produkterna fick jag när jag gjorde hudtestet hos skinsikte.se. Jag har tagit för- och efterbilder och resultatet har verkligen blivit betydligt mycket bättre. Jag kommer visa alla bilder sen när jag vågar, men det kommer nog dröja ett tag. En produkt som jag har fått en goodiebag som jag inte hunnit testa än. Färgad dagkräm som jag tyvärr inte kan rekommendera. Man blir jättefet av den här. Favoriter som jag dessvärre inte använder just nu på grund av de nya produkterna. Den här är jättebra och den använder du under natten. Nu får ni äntligen se lite av min samling av alla Victoria's Secret-produkter. När jag kommer till dofter så har jag alltid varit svag för vanilj och jordgubb. Jag tycker dessvärre lotion är inte så himla jättebra. De luktar mest gott om jag ska vara ärlig. Ser ni hur fint den här skimrar? Givetvis har jag även två parfymer från dem. Och de här dofterna älskar jag verkligen. De kan jag rekommendera. Både väldigt söta och flörtiga i doften. Ta inte för mycket. Det här är min absoluta favoritparfym, men som ni ser är nästan slut. Jag behöver köpa en ny. Den heter Gucci by Gucci. Nu har vi kommit till håravdelningen. Som ni vet använder jag extensions för att rekrytera sliden och givetvis använder jag deras produkter för att ta hand om det. Shine Drops är ett måste för att hålla mitt löshår fint och lent. Det är nog mitt bästa skönhetstips till alla er som har extensions. Rapunzel har även sett till att jag inte behöver oroa mig för topsar och hårnålar och sånt. Thank you.
helt beroende av Shine Drops olika oljor för håret. Det är så det håller så fint och glansigt. Så jag har en hel del att välja på ifall någon skulle ta slut. Även detta är en olja till håret, fast den har jag inte hunnit använda för den fick jag nyligen i en goodiebag. Men jag är glad att jag har den ifall någon av de andra tar slut. Detta jävel gäller även den här som är helt oöppnad. Tiderna. Den här är perfekt dagen efter. Den luktar gott, håret blir glansigt och fint. Och ja, perfekta botemedel mot bakis hår. Shine Spray är också en stor favorit i mitt skåp. Därför är det jättebra att ha massa torrschampo hemma i skåpet. Torrschampo är dessutom perfekt att använda ifall det behöver lite extra volym i håret. Mer eller mindre expert på hårspray, för jag använder hårspray nästan varje dag. Så jag var tvungen att köpa den här från Victoria's Secret. Tyvärr är det väldigt dåligt, håret blir klibbigt och äckligt, så den får en fet tumme ner. För att få till den perfekta kissy looken måste det alltid vara solbränd. Så har jag självklart en hel del olika produkter för att jag kan fejka min bränna. Jag hittade på Primark i London för typ såhär 10 pund, men den håller verkligen inte måttet. Och det gäller även den här som du kan hitta i olika matvarubutiker här i Sverige. Dyrast inte alltid bäst. Den här från Åhléns har jag använt i flera år nu. Jag är jättenöjd med den. Vet ni vad det här är? Det är en sån här handske som du kan bry på alla produkter med utan att bli kladdig om händerna. Jättesmart.